vi göra idag? Ja, jag hoppas att vi får sjunga. Ja, det ska vi göra. För det är det roligaste jag vet. Vad roligt. Sången har ju alltid varit mitt liv. Ja, han har öppnat porten så att jag kan komma in. Genom blodet har han frälst. Och mamma skulle få en ny hatt och en ny kappa. Och jag skulle ha en muff som Stina har. Och sen skulle jag visa alltihop för pappa. Och ge pappa pengarna som sen var kvar. Varför är det roligt att vara med och vara köledare i Bellmanskören? Från början kom det som en liten överraskning så här, va? Men jag har alltid på något sätt haft mitt hjärta till att gå och bara ta gitarr med och vara tillsammans med människor på det här viset. Och nu blev det så påtagligt när det varit arrangerat på ett speciellt sätt när alla människor är med och sjunger samtidigt. Vi behöver ingen gitarr heller, utan det är just det här att vara tillsammans och sjunga låter. Det ger mig enormt mycket, det måste jag säga. Det känns väldigt, väldigt bra. Man ska leva med varandra och ta vara på den tid man har. Man ska leva för varandra, för en gång finns bara minnen kvar. Hur märker ni att vi har en kör på Bellmansgården? Vi sjunger ju lite grann, kommer på och sätter sig i lag och spontant sjunger. När det våras ibland bergen, får jag komma till dig då och på nytt få läsa sagan ut i dina ögon blå. Alla skogens fåglar sjunga och vår lycka finnes där. När det våras ibland bergen hos den vän som jag har kär. Musiken, det har vi betytt åtminstone 80% av livet. Det har jag. Mer vart det inte. Så jag var jättelycklig när jag jobbade ihop till min första CD-spelare. Jag fick köpa den musik jag ville ha. Och sen var vi ett gäng då, för jag jobbade på skogen. Det var 5 stycken skogsarbetare och jag körde maskin. Och de sjöng och hade gitarr och dragspel och sånt där som man kom med i där då. Och det var fantastiskt på lördagskvällen när vi träffas. Sen drömde jag för liten natt om Beatrice Aurore. Det är en gammal käresta, väl död sedan många år. Hon stod mig när hon tog min hand, hon badade mig kvar. Med ens förstod jag att hon var den enda jag. När du får sjunga. Det känns underbart. Härligt, härligt, härligt. Så du vet att jag är så bråttom hit så jag trodde att jag skulle komma för sent. Så jag sa skynda på, sa jag till den här sköterskan då. För jag ska ju vara där tidigare idag. Thank you.
Jag minns i somras när jag var och hälsade på han, så då säger du till hemma så här att åh, nu är det 41 dagar kvar. Vad då, säger jag. Ja, det är 41 dagar tills körsången börjar igen. I hennes själ är så vit som hon är nyfallna snö. Så jag vill tacka och säga adjö. Ja, det är jag som... Så liten du var. Ja, jag är inte gammal där. Var är ni då? Va? Var är det här till jag? Det var det... Karlstad, i Bergskogen, det heter det inte. Ja, ja. Mm. Var det någon tävling eller? Ja, det kan du kalla det då. Dansen den går upp på sin stafär. Hör klackarna mot hällen. Gossen han svänger med flickan kär. I stilla sommarnatt. Ljuvlig är sommarnatten, blånande vikens vatten. Och mellan bergen och tallarna höres musiken och trallarna. Flickan har blommor i håren, monströs silver i snåren. Aldrig förglömmer jag stunderna där på Svinsta skär. Jag tänker på som barn till exempel, eller föräldrar tror jag skulle ha svårt att tänka sig till att skicka barna till dagis eller skola och inte finns några aktiviteter. Men det är faktiskt någonting som vi gör med de äldre. Rik och mäktig, djup och stor, är den kärlek, nåd och sann.